Du kan behöva få ett hål i ett objekt. Och för det ändamålet ska vi använda funktionen boolean. Om det är denna kub vi ska ha hål i, så behöver vi också skapa ett objekt som ska bli hålet. Och det vi ska alltså åstadkomma här är ett hål som är lika stort som cylindern som finns här. Vi utgår från kuben som ska få hålet. Jag markerar det. Jag går till Shift-nyckeln, väljer Modifier, Boolean. Och kuben ska alltså påverkas av ett annat objekt, och jag väljer här cylinder. Och det, ett annat objekt kan påverka på olika sätt, och jag väljer här Difference. Nu kan jag ännu flytta på cylindern. Och det är klar, trycker jag på Apply. Och det är som ingenting skulle hända, men det jag flyttar bort cylindern, så finns hålet kvar. Och cylindern kan jag ta bort.